Om jag säger... Vad säger du då? Ja, det var nära. Men vi lyckades vinna till slut. Vi ville inte riktigt vakna, kändes som första mappen på train. Det blev väldigt jämnt. Vi tappade väldigt många onödiga runder vi inte brukar göra. Typ 3-5 och så vidare. Men, ja, så vi tappade train. Men jag tyckte att spelet på Dust 2 var mycket bättre. Där kom vi verkligen igång och stängde ner dem. Det är inte så mycket att säga mer om den mappen. Men och Mirage och... Okej, första halvan då. Sen lyckas vi vinna pistolrundan som är väldigt viktig. Och då, efter det rullar det bara på. Vad händer inom laget när det börjar gå så här trögt? Hur känns det liksom? Kan du sätta ord på det? Alltså, vi är vana med det. Vi har varit under många gånger. Vi har varit på väldigt många tävlingar. Så att, men det, vi fortsätter snacka bara liksom, och peppa varandra. Och att vi ska komma igång hela tiden. Och fortsätta spela som vi gör. Liksom, för att, vi vet så oftast hur vi ska spela för att vinna en runda. Liksom, så att... Ja, vi peppar varandra så. Det var många som trodde att strömavbrottet skulle gynna er, att ni skulle liksom komma tillbaka och samla er, men ni lyckades inte riktigt även under avbrottet. Nej. Alltså som sagt, första kartan vi, det var ingenting som funkade riktigt då för oss, kändes som. Vi var väldigt trögstartade idag tror jag. Men ja, som sagt, vi tog ett litet break innan andra kartan där, och där lyckades vi tagga om och gå in och vinna den matchen då. Tror ni att ni kan ha nytta rent av den här kartförlusten? Första någonsin mot ett svenskt lag, vad jag förstår, på LAN. Kan ni ha nytta av det i finalen nu? Kan ni använda det som eld liksom? Ja, alltså som sagt, vi var på semester efter vi var i USA. Och sen dess har vi har inte riktigt kommit upp i vår riktiga standard än, känner jag. Men vi har haft ett bootcamp nu. Och när vi hittar varenda match vi spelar, hittar vi grejer vi kan fixa och förbättra. Så att... jag tror bara att vi kommer bli starkare av vårt förluster. Liksom. Men vi har den här magiska... Vi hade 87 raka vinsterplan då. Den är ju redan sprucken nu, så att, när vi var förlorade i Kiev. Men jag tror... Men nu rullar vi bara på. Liksom. Vi måste bara få vårt spel att funka helt 100% varenda match. Då, igen. Känner ni någon press extra vid de här tillfällena? Nej, inte riktigt. Alltså, alla vill ju börja prestera igen. Liksom, men alltså, vi förlorade 2 matcher här nu på internet innan vi kom hit... Så det är väl alla som man vill kunna känna att man, och nu är vi igång igen liksom. Man kan väl inte riktigt se efter den här matchen, men så att vi kanske är lite trögstartade efter semestern, jag vet inte. Men jag tror hoppas att vi kommer igång snart. Och Delpans första match i CSGO här, vad säger du? Han är duktig. Men man är lite smårädd för att man vet att han är duktig över PR, så man är rädd på att hoppa fram vissa vinklar liksom, man vet att han är där. Men ja, inte så mycket att säga nu. Nu väntar Crave i final. Vad tror du om den matchen? Det kommer bli en tuff match, självklart. Vi får bara spela vårt spel, tror jag. Så hoppas vi ska kunna vinna återigen då. Tack så mycket, Adam. Och lycka till i finalen. Tack så mycket. Inga problem.